Vos com a seta, o vos com as dom, les na trigger me sine. Man borde pröva ett skott eller två på lyckohjulet där inne. Där är det glädje och glamorös, hoppla pampar och drängar. Säg en vad blir efter dagens kurs. 30 silverpengar. Lätt kunde man ordna biljett till entrén, men plumpt i den gyllene glansen ser jag aporna hoppa från gren till gren och klänga varandra om svansen. Var ska man sitta? Vart ska man gå? Olust bakom och före, och våldsam stramar sig då och då ångestens silkes snöre.